Sverige. Fan vad fint det är alltså. Det är perfekt på alla vinklar och vägar. Du kan vara var du vill och alltid vara nöjd här. Du har underbar natur. Du har underbara djur. Och du har underbar arkitektur. Vad var jag? Sverige. Jag brukar gå hit i skogen och kolla på träden och känna på dem lite, hur de mår sådär efter den långa kalla vintern. De har ju tendensen att bli rätt smala och korta och ramla ner, vilket jag inte gillar. Smala och korta ska det inte vara. Föredrar heller att de är riktigt hårda och långa. Stammarna ska vara fyllda med nya blad och sånt som man kan sniffa lite på sig. Skit! Ha! Jag gillar bark. Det här är ju bark från de gamla tallarna som fraktades hit av vikingarna. Det här är en klass 34 tall. De blir väldigt mycket längre än vanliga tallar, vilket jag gillar. Ja, som ni ser så är den svenska barrskogen någonting där alla kan trivas och göra någonting. Ja, det är ju fan alltså.